och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal och på Jinx kanal. Ja, på min kanal. Längs finns nere. Längs? Längs finns i beskrivningarna. Hans längs finns i beskrivningen. Idag kör vi Toffes första karta. Nej, andra karta. Andra karta, Toffe Backelins andra karta. Mm. Men en liten twist, just det, detta är andra kartan. Den första gick ner på i gräset där och så vidare. Yes. Med en liten twist, helt nya Lucky Blocks idag. Vi kör TNT! TNT Lucky Blocks. Jag har aldrig ens sett de här Lucky Blocksen, så jag vet inte ens vad det innebär. Nej, inte jag heller. Så en fet tumme upp för nya Lucky Blocks. Vi hör vad ni säger och vi gör som ni säger. Ja. Your wish is our commands. Precis så är det faktiskt. Det är precis, ja nu vet ni där 25 Lucky Block banor senare hur det går till. Öppna alla Lucky Blocks, först en till slutet vinner och hela den där biten. Och PvP. Och PvP är slutet. Första till tre dödsfall förlorar. Ja. Och du vann ju sist. Jag vann sist där. På denna banan. På denna banan, ja. Mm-hmm. Helt korrekt det. Känner du dig redo? Alltid redo. Det gör du, är du. Ja, som en liten miniskojt. Som en liten iller. Är du klar? Ja. Jag är helt hipstig. 3, 2, 1, go! Kör! Wow! Glöm inte trycka tummen upp. Fet tumme! Åh! Åh, jag fick pila igen. Vad sköjar du med min död? Nej, men det var pil. Får du pila? Massa skit. Wow! Jag vill kolla i så här. Jag har 3,5 stack. Vad är det här? Ah! Wow. But why? Nej, vad är det här? Game mode 1. Jag fick börja någon annanstans. Oh, jag fick börja ner i en ravin av något slag. But why is this? Ja, du, where are you? Här där är kommer du. Där kommer du. Och jäklar. Du. Kolla den fint igen. Har du tagit en spawn point? Spawn point. Ja, jag tror det. Så. Det är bara TNT den här. Nej. Jo, bara TNT. I hela? Nej, men du sköjar. Bara sätter ut massa. Nej, vad fan. Game mode. Game mode. 0. Så, slänger vi de där två. Har vi någon block här då faktiskt? Så. Kan jag tända på dem kanske? Någonting? Nej, tänd inte på TNT! Åh jävlar! Yes! What the fuck, man? Ser du eller? Om jag ser. Jag hör. Wow. Vad gör du? Det var 3 bomber bara. Det var 3 bomber bara. Åh jävla. Vad fan? Ja du. Jag fick kramp i nacken. Det gjorde jag. Jag bara sitter och gapar. Jag fattar ingenting. Vilken jävla smäll. Aj, vidrigt vad mycket smällar det var. Den var bra. Åh, herregud. Du segar ner min progress här så till den milda. Herregud. Den där får du ta själv då. Vad sa du? Den där får du ta själv. Jag skulle bara hjälpa dig. Nej! Massa bra armor som ramlar ner här. Armor? Fuck. Armor. Jaha, jag tyckte sådant annat. Armor. Nu har jag ingen. Har du ingen byggblock? Nu har jag ingen byggblock kvar. Förbenat också. I blame you. I blame this on you. Ja, jag kan ta på mig den då. Ja. Jag tänker inte ta på mig den. Alltså, det var nog den bästa smällen. TNT. Jag fick TNT, Wibbit. Det gjorde jag. Ja, jag fick massor med jag TNT. Jag fick en hel käst med TNT. Förut. Jag kom på att såna här typer av banor som... Vad hände? Ingenting. Såna här typer av banor är kanske inte det optimala att köra TNT-challenge på. Nej. Det är liksom... Vi är ju jäkligt högt uppe med ju. Ha, bilar. Ja... Jag tänkte TNT är kanske bättre på flat mark nästa gång. Annars får man ju bygga sig fram och tillbaka så här sjukt mycket. Fan vad det sprängdes alltså. Ja, det var helt sinnessjukt. Får du en sån där jävel till så snälla. Inte sätt på den. Nej, jag lovar. Det,
För stunden i alla fall. Det gör du, ja. Mm-hmm. Nice där. Ja, det gör ja, det. Har vi någon counter då? Har vi inte, va? Nej. Ingen death counter. Nej. Ligger du dåligt till där, eller? Förbannat! Här är man precis klar med att bygga sig fram och ska öppna sitt första lucky block på länge. Och vad händer? Ja, då blir man exploduttad. Ja. Hela det avsnittet går ut på att vi pillar oss fram med byggblock. Åh, shit. Ah! Hela avsnittet går ut på att man sprängs och dör. Dör, ja. Plågsam död. Fan, vad, du är inte långt fram, du. Tack. Tackar, tackar. Det är inte så jättelångt fram heller faktiskt. Nej. Där fick jag ett svärd till. Nice. Och mer sånt där skit. Men vad... Mm. Jag vill inte ha dem bara. Du kan få dem. Hur fan kan du ha explodutat hela... Åh jävla, innan här bak har smält ju. I spån. Va? Du har smält i spån. Ja! Du är en smällare. Du, ja. Ge fan i den. Tror du på fulla standard att jag kommer sätta på den här TNT-blocket här? Never, ever, bäver. Never, ever, bäver. Aj, men skärpning! Mer TNT till folket. Vad fan gör du? Jag gräver mig genom TNT-blocket. Jaha, det gör du. Ja, det gör jag. Ja, det var ju ganska smart. Jag vet. Det är smart. Så här kan man göra. Nej, inte en till sån här, va? Jag är så trött på detta nu. Jag vill ha en pilbåge. Fan, kom jag ut någonstans? Ja, men grävde jag mig åt fel hål? Fick du en till? Hål, precis. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ofantligt otrevligt faktiskt. Det var ingenting. Nej, men jinx! Vad gör du? Jag anar... Oj, sorry. Du är även på min bana här. Oh, nej, helvete! Du är även på min bana. Vet du en sak? Nej. Du vet om pressure platesen? Just det. Vet du vad Toffa gömt under? TNT. TNT. Ja, underbart. Det tycker jag. Ja. Ja! Här är ännu mer byggblock. Åh, oh, yeah! Yes! Nu ska vi se hur jag ska undvika detta. Ketinio Gripen. Sticker jag nu? Det gör du, ja. Mm-hmm. Jag kör den här lilla fulingen här och vattnar mig igenom. Hejdå! Nu ska vi sätta ut en spawnpoint där. Ja! Spawnpoint, bam! Det är rätt. Nu ramlar jag nästan. Ah! Nej! Nej! Sluta! Wow! Oh, förbannat också. Mm. Nej, men... Han kommer förstöra allt. Noll. Drick mjölk. Drick mjölk då. Mm. Så ja. Vittra bort ditt gamla fjäderfä. Difficulty 1. Oh, shit, vad mycket TNT är den här. Det är lite... Oh. Äntligen. Äntligen. Åh! Oh. Oh. Hassa! Hassa! Ha! Hassa! Nej, men vad fan! Nej! Jävla skitbåge! Wow! Wow! Skitbåge! Usch! Vad är det här för någonting? What the fuck är det här för någonting? Aj, men dra mig! Åh, yeah. Ge mig med pilar. Jag har fel. Ja. Oj, vad hände där? Nej. Jag som var så glad där ett tag. Jag är jätte... Fan! Fan, oh. Det här var ju sjukt, den här TNT-modden. Ja, den här var ju helt crazy bananas alltså. Ja, har vi fortfarande en wither, menar du? Ja! Så är det. Inte längre. Det är en wither som springer runt. Eller ja, springer och springer.
Oops. Oops. Du. Asså. Ja. Vad fan är det? Asså. Pilar. Asså. Asså. Ah! Jag sköt TNT i mitt eget ansikte. Vad fan är jag där? Ah! Ska det vara så här? Fan, Jinx. Oh, fan också. Oj. Oh. Nu måste jag bygga mig här igen. Så ja. Jag har värsta grymma armor som har blast protection på sig. Värsta grymma tjejen. Fast den håller på att gå i sönder nu eftersom jag håller på att spränga mig själv hela tiden. Varför gör jag det för så jävla dumt? Ja, det är fruktansvärt dumt då. Så körkat va? Sluta man upp med det där. Så varför har du satt ut en blaze här du Jinx? Har jag gjort det? Skyller du på mig? Fuck. Ja, vem ska jag... Vem ska han då? Nej. Ah, bam! Oh, shit. Akta så inte den antänder och dumma saker nu. Ah. Nej, vänta nu. Eld kan inte antända TNT längre, va? Jo, det kan det. Nej. Mm-hmm. Kan det det? Amen. Jag trodde bara det var typ back in the day. Fan, ta det, Jinx. Vadå? Vad har jag nu gjort? Vad har du nu gjort? Vad skojar du med det? Åh, oh, jävlar! Oh. Jag är helt dyr. What the fuck is this? Ja, vad händer där? Det här är ju kaos! Nej! Nej! Ja. Nej! Varför sprängs det här borta? Nej! Nej! Bygg in mig! Alltså det här, Jinx. Nej! Du får IG. Nej. Du får IG, Jinx. En fet tumme upp för mer TNT. Du får IG. Vet du vad vi ska ha nästa gång vi gör så här med TNT-mod här? Då ska vi bara ha obsidian som byggblock. Så även fast vi bygger oss fram så kan det liksom inte sprängas bort. Nej. Kolla här! What the fuck? Varför har jag... Det är bara... Jag har 10 stackar TNT i mitt inventory. 10 stackar TNT? Ja. Yes. Det här är, ta mig fan sjukt. Ge mig lite. Nej, nu slängde jag ut all mat. Vad sysslar jag med? Jag slängde ut all mat, Jinx. Du, ja. Det är en village under oss här. Har du sett det? Jinx! Ja? Vad är det du skjuter? Jinx! Ja? Ditt gamle rader. Jag bygger man sig fram. Och vad gör du då? Jinx! Ja, den fick du själv smaka på dynga. Ja, fick du. Ja, där dog jag. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, du kan ha den. Nej, den är ju närmare mig. Jajamän, den är långt ifrån mig nu. Skit i de här lucky boxen. Det gör du, ja. Jag får vara kvar här. Nej, men... Ja, men hur mycket... Ja, men vad i hela friden... Jinx, ja. Kan du försöka och inte spränga nästa sån här stora fyka? Jag lovar. Jinx! Nej, men fuck sake! Nej! Men det nu så då? Ramlade jag i vatten, jag dog inte. Får du klättra upp? Vi får inte köra kill idag. Nej, okej. Okay. Så idag får vi inte köra kill. Nice. Oh. Nice det. Nu måste jag ta med blockar. Och mat eventuellt. Så där. Det är fan kaosigare än ever us. Nej, förbannat också! Jag såg den. Vad gjorde jag? Vad gör du? Vad tar på mig de här för? Så. Jag vet inte. Du. Det är ju vid min spån, ditt... Ja. Din tratt. Det är sånt i livet. Kolla här nu! Får jag bygga mig ut igen här? Ja, det får du göra. Mm. Det här är ju... Det här är inte vettigt en sekund, kan jag meddela. Så, nu sticker jag. Nu gör du ja. Mm. Nu kan jag snälla få komma i mål snart? Åh, oh, jävlar vad du... Jinx, ditt jävla aber! Vad fan har du för båge egentligen och hur kan den alltid träffa? Jag får ju bara massa creepers och skit när jag skjuter med min båge. Nej, men whip it. Nu kan inte du spränga här längre för då är det kaos.
Den där var skitbra den här ju. Ja. Faktiskt. Vilken då? Bågen? Nej, den här TNT-dutten. Dutten? Mm, den här stora. Varför är den bra menar du? Därför slipper jag placera ut block. Ja, du menar så ja. Ja, mm. Det är inte så bra. Det var inte jag! Det här är... Det här är kaos! Åh jävla! Ja, det kommer flygande hit bort! Jinx, de kommer flygande hit bort! Nej men, nej! Vad fan har vi gjort? Ja, jag vet inte. Oh. Nästa gång så kör vi inte TNT-block uppe i luften så här. Det här är ju fan inte sant. Det är total kaos idag då. Åh jävla. Eller så är det obsidian som gäller för hela slanten kan jag meddela. I alla fall som byggblock. Ja, eller som själva broarna får stå på. Alltså de här broarna får vara gjorda av obsidian. Ja. Men det fixar vi. Annars går det ju fan inte... Sorry! Ska vi köra inte döda varandra mer nu så att vi kommer i mål någon gång? För ja, annars kommer vi aldrig komma i mål. Jag tror inte ens vi har kommit halvvägs liksom. Nej, vi är snart i mål. Nej. Jo. Nej, vet du varför vi inte är snart i mål? Därför att du håller på att sprängs upp hela tiden. Därför ja, är vi inte snart i mål. Det var inte jag som sprängde sist. Det var du. Nej, ja, den lille jag, men inte den store. Helvete! Oh, du ramlar ner. Jag hatar min båge. Den är skitdålig här. Böj till han då. Ha? Böj till han då. Nej, men den är svindålig. Den har någon sorts jävla... Vad har den förresten? Jag har TNT Lucky Bro har jag. Det har du jag. Jag har Unlucky minus 92. Nej, Luck minus 92, men det är väl fan sak samma alltså. Ja. Du, det är en village där nere då. Det är det, ja. Ja, längst ner. Good to know. Yeah, den har till och med en... Nej, det hade den. Nej, det hade den inte. Nej. Det hade den inte. Ja. Och där är mina byggbox. Nej, jag har två stackar på. Spring tillbaka och hämta nya då. Du! Nej! Fan också, varför ska jag landa i det här förbannade vattnet varenda gång jag ramlar ner? Ha? Jag vet inte. Det här är ju skitdåligt! Fuck it. Jag har aldrig sagt någonting om att vi inte får använda kill någon gång förut. Äckel. Nu sprängde du bort hela spån! Gjorde det? Ja, gjorde det faktiskt. Den här är skitdålig, den här bågen. Den här är vidrig, kolla här. Kolla, jag spränger mig själv liksom. Vad är det för jävla skitbåge? Ha? Usch! Usch, ballong! Visp. Ballonggrädde. Mm, fan vad gott. I alla fall grädde. Det tycker du. Ja, grädde är fint. Hur kommer det sig att vi aldrig kommer Jinx? Ja, jag har inte gjort någonting. Jag är helt oskyldig. Alltså, det är tredje jävla gången vi bygger oss över den här villagen nu. Mm. Vi är snart framme. Vi är snart framme. Det här är sjukt störande, alltså. It's a chaos. Yes. Så ge fan nu spräng mig nu, alltså. Jag pallar inte med. Jag ska inte spränga, jag lovar. Då rage-quittar, alltså. Gör det? Rage-quittar med huvudet rätt genom tangentbordet. Oh. Nej, sluta nu, Jinx! Jag gör ingenting. Nej, jag vet. Det var bara förebyggande syfte. Du tänkte. Jag tänkte att du skulle göra det. Ja, det var faktiskt. Oh, det var ett block. Så, jag tror att jag kom fram till ett block här. Ja, inte sprängs nu då. Snälla, inte sprängs nu då. Du, whip it. Ja. Icke. Icke. Ja då. Helvete! Nej. Jag har inte gjort någonting. Nej, men du tänkte. Nej. Varför har jag ingen byggblock för? Därför du sprängde upp min låda.
Aj! Tar jag lite ut av dig. Så. Jajamän. Du hörde vad jag sa. Vad är det för konstiga tecken i chatten idag? Shit. Ha? Vadå? Ja, men kolla namnet på de olika sakerna. De har ju bara en massa konstiga tecken. De heter ju liksom ingenting. Jag tror det är något fel där. Det tror jag. Ja. Bra observerat. Ja, jag tror det du. Det här är den absolut mest kaosiga banan ever faktiskt. Du, spräng ingenting nu. Absolut ingenting. Hur fan ska jag kunna göra? Alltså, jag kan ju inte säga till det här TNT-blocket. Du, sprängs inte du. I kompis. Inte sprängas kompis. Vi kan göra så här, så jag bygger mig en bit bort från den och så sätter jag upp någon sorts mur. Kan man göra så? Whip it. Nej, men du! Whip it? Ja. Whip it? Börja inte. Nej. Oh, jag överlevde! Det gjorde jag. Det gjorde jag. Är det bra eller dåligt? Det är jättebra. Är det? Vi gör så här då. Men vad i helvete? Vart är min... Så, och så gör vi så här. Vad? Jag vann. Varför det? Jag kom i mål. Det är för att du fuskar! Du flög eller något. Vidriga viderko... Det var inte jag. Det var jag. Mm. Hur sätter man ut TNT-block? Det kan man inte. Kan man sätta dem på varandra? Ja, det kan man fan. Nu bygger jag fan med TNT-block här. Jag har inga andra block. Jag har inga andra block att bygga med. Andra block. Och bygga med. Nu ska vi se. Lite. Nej! Nej. Så där ja. Kan jag få... Men hur fan? Nej men sl... Åh, vad är det här? Den har jag redan. Det har du ja. Jag har en lack 100. Jag vet inte hur mycket lack det är i och för sig. På. Aha, enchantad! Oh. What the fuck? Enchantade TNT Lucky Potions. Har du inte fått dem innan? Nej. Jag fick två stycken på raka där. Jag har flera hundra sådana. Nej, det har jag inte. Det hörde jag. Lucky Potions. Jag har många sådana i alla fall. Så! Nu är jag i mål. Är du mål nu? Jävla dig. Du hörde vad jag sa. Ja. Sorry. Förbannat vad du håller på att sprängs och skit. Vart är du någonstans då? Jag håller på och... Vad är det här då? Kan jag ta den här? Pilar. Nice. Du, aha, det är cast potions. Ja, visst är det. What the fuck? Visst är det. Explodutta dig själv gör du. Släng. La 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 la. Nej! Gör du nu då? Nej, men är du som placerat ut den här uppe, eller? Oklart. Jag måste ha... Helvete, vad långt det är. Nej, men sluta. Jag har tagit bort alla mina byggblock nu. Jag måste ha tillbaka dem. Vilka då? Jag måste ha tillbaka dem. Jag slängde ner någonting. Ja, men snälla! Klara det här. Fuck! Ska vi skita i PvP-andet? Jag tror vi gör det va? Vi skiter i PvP. Nu ska jag gå och dricka lite mjölk. Jag dricker inte om mjölk. Jag ska koka lite kaffe ska jag göra. Ja, gör kaffe tycker jag om. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera TNT-block. Jag har fått nog med TNT-block i Minecraft forever kan jag säga genom idag. #whipitrage. Nej, jag vet inte. Gott folk, glöm inte lämna fet tumme upp. Glöm inte kommentera, prenumerera och som sagt, kolla in Jinx-kanalen. Länk finns i beskrivningen. Ja, ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Ja, det gör vi. Hejdå! Hejdå! Åh, jävla. Nej, du ska få smisk.